20 stycken ekipage samlade bakom startbilen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet till V64 avslutningen. Snabb ut mitt i banan nummer 5, Pilsinella Wald. 5 Pilsinella Wald till ledningen följd av 4. Affayet äger upp. Sedan på innerspår. Nummer 1 Kvadron finns i tredje invändigt. På väg framåt via tredje spår. Nummer 3 Pilevallas Krabat som kommer att ta positionen först i andra spår. Ger andra utvändigt till 2 Finish Brandon. 5 Pilsinella Wald i ledningen när vi strax passerar 500 meter. Halvvarvet på kilometertiden 12,2. Först i andra spår 3 Pilevallas Krabat i rygg på ledaren 4. Alfa Jetta grupp andra utvändigt 2 Finish Brandon. Tredje utvändigt 9 E-klass Super Peach. Fjärde utvändigt 10 True Blue For You. Sist i andra spår 8 Rasser Wang. Tittar vi invändigt så har vi som 3 på innen 1 Kvadron. Fjärde invändigt för 6 Pablo H. Och sist på innerspår nummer 7 Masana Mackay. Ledande 5 Pilsinella Wald ut på den sista bortre har 700 meter kvar med 3 Pilevallas Krabat på utsidan. Ryggledaren 4 Alfa Jetta grupp. Attackerar nummer 2, Finish Brandon via tredje spår. Varvet gick på 13,2. Här kommer nummer 2, Finish Brandon fram utvändigt ledande 5, Pilsinella Wald. Nummer 5, Pilsinella Wald i ledningen 2, Finish Brandon på utsidan. Ryggledaren 4, Alfa Jet Agerup. Nummer 2, Finish Brandon försöker att gå i närkamp med ledande 5, Pilsinella Wald. Nummer 5, Pilsinella Wald, allt jämt i ledningen när klockan ringer med 2 Finish Brandon på utsidan. Det är 200 meter kvar. 5, Pilsinella Wald, 2 Finish Brandon. Kommer i närkamp i andra spår. 5, Pilsinella Wald har allt jämt grepp här, men här kommer nummer 2, Finish Brandon, närmare och närmare. Längst ut kommer också hastigt nummer 8, Rasser Wang. Diskvalificerar nummer 3, Pilevallas Krabat. Resultat lopp 8, V64-6, dagens dubbel 2 och V44. Här segrade nummer 8 Rasser Wang och Jörgen Sjönnesson. 2 blev 5 Pilsinella Wald, Mikael J. Andersson och 3 blev nummer 2 Finish Brandon, Stefan Söderqvist. Ordningsföljd 8-5-2. Segrande Rasser Wang är uppfödd av Stutteri Wang Hovedgard i Danmark som också äger. Det är Flemming Jensen som tränar och Jörgen Sjönnesson i sulken. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Gratulerar. Tack så mycket. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Halmstad. Gör du det? Ja, det gör jag. Jag har alltid trott på Blekinge. Nej, det var fel. Men du bor i? Malmö. Okej. Okay. Var kom du från i loppet då? Jag satt nästan sist utvändigt. Jag körde lite försiktigt från början, lite avvaktande hela loppet och väntade med hans speed så länge som möjligt. Hur länge då?
Jag fick rygga här, 550 kvar ungefär i tredje spår, men Konrads häst då fick lite problem med travet och hans häst galopperade och då blev det stopp. Så jag tappade lite moment på det, men sen när väl hans häst kom ur fältet så såg jag dem där framme så slitna ut och jag hade inte börjat att köra. Så att när jag tryckte på gaspedalen så ökade han direkt. Men ska det gå att vinna med den där grejen i sista sväng? Nej, normalt sett inte. Men faktum är att det var ju väldigt bra tempo här och banan är lite krävande och de hästarna hade gått snabbt där framme. Så det blev ju lite överpejsat, vilket är rätt ovanligt i dagens trav faktiskt. De brukar ju hålla där framme, men hästen var väldigt fin också, det ska sägas. När kände du att du skulle hinna dit? Jag trodde faktiskt in på upploppet att jag skulle vinna rätt lätt. Men så bröt han ner lite grann så jag fick korrigera honom några gånger. Men han gjorde det bra tycker jag. Vad säger vi om Flemming Jensen? Ja, det mesta är väl sagt faktiskt. Det är ju en av, ja, det är lätt att ta till överord, men det är ju en fantastiskt duktig tränare som levererar hela tiden. Det vet ju inte minst publiken här på Åby. Grattis Jörgen. Tack så mycket. Jörgen Sjundesson säger det efter vunnit V646 dagens dubbel 2 med nummer 8 Razervang. Segrefering, lopp 8, V64:s sista avdelning, dagens dubbel 2, V44. Här kommer 8 Razervang, tränad av Flemming Jensen. Så vi gratulerar till tredje tränarsegern ikväll. Och i sulken sitter Jörgen Sjundesson.